Sådär hörni, nu ska jag ha en liten genomgång kring det arbetsområdet som vi kommer att arbeta med på bilden under veckorna framöver. Och det ser ut så här. Jag kallar det för linjeteckning och det innebär att man skapar bilder med hjälp av bara svarta linjer, ingen färg eller någonting sådant. Och som inspiration kommer vi ha en svensk konstnär och illustratör som heter Jesper Waldersten. Han är i, kan det vara, 40-årsåldern kanske och är ganska stor både i Sverige men även i USA. Och han jobbar mycket just med svarta linjer. Väldigt sällan som han har någon färg med i sina konstverk. Utan svarta linjer och väldigt mycket detaljer. Som ni ser på bilden här bredvid. Här är en annan bild som han har skapat. Där det är flera stycken gubbar. Och även här. Och i det här arbetsområdet så ingår egentligen fyra stycken uppgifter. Den första och största uppgiften handlar om att ni ska skapa en så välgjord och detaljerad linjeteckning som ni bara kan. Inspirerad av hans konst. Och den ska ha formen av ett ansikte. Det ska vara ett ansikte som ni skapar. Åt det här hållet som ni ser här. Sen kommer ni ha en läxa. Och det är så här att det senaste året så har Jesper Waldersten haft ett konstprojekt som går ut på att han skapar ett konstverk varje dag i ett år. Och det projektet heter Waldersten 365. Och det finns faktiskt tillgängligt på nätet. Så går ni in och skriver waldersten365.com här. Så ser ni alla hans bilder han har skapat under ett helt år. Den här sidan kan ni använda som inspiration om ni tycker att ni kör fast eller något sånt. Och ni kommer få en läxa. Och ni kommer få ett papper med läxan som ser ut så här. Och då är det så att ni ska, inspirerade av Jesper Waldersteens projekt, skapa en linjeteckning varje vecka i 5 veckor. Alltså en per vecka i 5 veckor som ni sedan lämnar in till mig varje vecka. Och sen varje vecka har du ett speciellt tema. Och då kommer ni se på den här. Första veckan ensamhet. Och så vidare, så vidare. Ni kommer också att skriva en bildanalys av ett av hans konstverk. Och då kommer ni få ett papper med frågor som ni försöker utveckla svaren så mycket ni bara kan. Och sen i slutet av arbetsområdet så ska ni skriva en logg. Och då svarar ni också på frågor om hur arbetet har fungerat, vad som har varit lätt och svårt, vad ni har lärt er och lite sådana saker. Så det är vad vi kommer att syssla med under de senaste gångerna. Så om ni är intresserade, gå gärna in och titta på hans hemsida och kika lite på det här pappret med läxorna som ni kommer få av mig, som också ligger uppe i Dropbox i er klassmapp. Så syns vi i skolan sen.